Spring ut i hallen när du ska skrika så högt. Hej och välkomna ska ni vara till ett nytt Minecraft-avsnitt. Jajamän. Jajamän, det här är Toys R Us. Är det Toy inte? Story 2. Nu tittar jag in i rumpan på den här grisen. Mm, det är där du drivs bäst. Nej, vad fan, jag har glömt att sätta på Resource Pack. Ja, jäklar, det har jag också gjort. Varför glömmer vi det varenda gång? Jag vet faktiskt inte. Det var därför jag såg att jag fick en slime. En slimeball istället för en slimeball. Ja, okej. Det skulle vara en Planetside token. Ja. Planetside var länge sedan jag spelade. Jag har aldrig spelat. Har du inte? Nej. Nu fick jag en bok här som heter Garage. Mhm. Ska läsa den kanske? Ja, för där har inte vi varit. Buss! At last, someone came here. Please. Äntligen, någon kom hit. Please get me out of here. Snälla, ta mig ut härifrån. I'm scared. Jag är rädd. Come with me jag to the garage now. Come with me to the garage now. Följ med mig till garaget nu. Okej, hur tar vi oss till garaget då, lilla piggy? Klick på knappen. Lilla pi- elevator. Oj, här var det mörkt. Ja, det var jättemörkt här. Jag vet inte. Jo, bakom den här dörren kanske. Till garaget. Kanske. Stod det då? Nej. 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 Nej, det här var ingenting. Jag har ingen mat så jag kan inte springa. Åh, vad tråkigt. Ja, jag får gå här lite sakta. Men det borde ju vara ifrån hallen. Ska vi se. Där har vi varit, här har vi varit, här har vi varit. Då... Är vi upp då, igen? Kan man inte gå in här borta? Jag tror att man kunde gå in här borta. Vad händer om man ramlar ner här? Du åker ner till här. För det var ingenting där. Nej. Nice. jag trodde det var ett annat hål. Här då? Där har vi ju. Det är ju... Complete quest in basement first. Men det har vi gjort. Det har vi gjort. Här är garaget. Det här är nog en stor dörr. Med ett litet galler på. Ja, det är nog mer en ventilation shaft tror jag. Men det var ju en stor dörr. Ja, med en liten ventilation shaft tror jag. Mitt i dörren. Det låter väldigt dumt. Ja, ja, jo. Ja. Jo, men ja, jag vet faktiskt inte. Nej, jag hinner inte med dig när jag inte kan springa. Nej, då äter jag en golden carrot här så jag får mindre liv. Så du får mindre liv? Ja, just det. Den, kolla en dinosaurie. Wow, kolla bilen, softies! Ja, den var jäkligt stor, hörru. Den var riktigt stor. I know, this car is ugly, står det på en skylt där. Ascoolt gjort det. Vi måste titta efter poäng också. Varför skrev han så för? För att, nej, vet du vad det kan vara? Det är ju en kattlucka i dörren, softies. Men varför var det en tunnel? Fan vet jag. Det är dörren. Ja, men då får man ju gå i tunneln. Ja, eller på tunneln om man är en människa. Ja, det vet jag faktiskt inte. Här var en bok. Jag trycker på den här. Så. Den här boken heter Garage Quest. Nice. Quest. Jag måste... Har han någon pruttål? Nej, det hade han inte. Inget pruttål, nej. Då tar du hand om mig medan jag tittar här. Ja, absolut. Ja. Welcome to garage, bus. Välkommen till garaget, buss. This is the last location of this map. Det här är den sista platsen på den här custom mappen. You still have quests to complete. Du har fortfarande quest att slutföra. First you need to climb up on the shelves and find lost sheep. Först måste du klättra upp på hyllorna och hitta det försvunna fåret. Second quest is to find a way to the top of Andy's mom's car. There is Piggy waiting for you with points. Andra questet, nu trycker jag på checkpoint bara. Andra questet är att ta sig upp på bilen och ja, där väntar fåret, grisen helt enkelt. Ja. Third quest is to collect as many points as you can. Ja, tredje quest är att ta så mycket poäng som möjligt. Last and the most important quest. Det var ju bara tre, sa jag ju. Ja. Det här är fjärde. Men nu, detta, alltså. Detta är alltså det fjärde och sista. Last and the most important quest is to find a secret entrance where you end the game. Good oj, luck. Oj, oj, oj. Den sista questen här och den viktigaste questen är att hitta den där hemliga ingången. Där du, utgången. Ja, stod det inte entrance? Ja, det gjorde det. Ja, hemliga ingången, utgången för att slutföra kartan. Vad är det här lila? Det är en cykelpump. Ja. Det var jättestor, det är vi uppe över huvudet på bilen. Ja.
Ja, det var den. Där uppe ett poäng som jag inte kan ta. Och där uppe en låda. Ja, det är en massa trappor där uppe. Trappor, stegar. Nej och nej. Jag vet hur man kommer dit. Det kan jag tänka mig. Är det ett skruvstäd? En vattenslang. Det där gröna. Nice, ja. Aha. Jag försöker komma bort dit då, fast jag bara har ett och en halv. Ett och en halv. Ett och en halv blixt. Det tycker jag du gör rätt i. Mm. Ska vi sätta ut lite facklor kanske? Nej, jag har bara fyra. Jag sätter ut lite facklor. Väldigt snort med facklor på den här kartan. Det måste jag säga. Ja. Det tycker du också. Ja, jag håller med. Jag sätter ut lite facklor. Om man ska spela in videor så tycker jag att Mapmakers kunde ge bort lite mer facklor. Ja. Så att det blir bättre. I concur. Ja, det gör du. I concur. Där borta, där missar... Konkluderar. Ja, konkluderar. Missar du? Här är nog en pappkartong av något slag, tror jag. Jaha. Ja. Med en liten, ett litet huvud på. Ah, nice! Här tar vi. Det är ju poäng. Ja, huvuden är poäng. Ja, det tycker vi om. Vad var det för typ av huvud? Ett vitt. En viting. Nu var du lite rasistisk här, tycker jag. Ja, just det. För att jag sa vitt där, ja. Ja, det får man inte göra. Nej, det får man inte säga. Ja, det var ett skeletthuvud då. Av den ljusare typen. Ja, okej. Ja. Ja. Så vet du det. Jag är typ längst upp här nu. Nice, jag är med och samlar poäng. Ja, jag är här uppe och samlar poäng. Det var tredje questen där. Get this money point, så kuken. Ja, och här var det... Jag hittade 32 pilar. Oh! 3 guldmorötter som jag inte behöver äta för jag får ändå inte upp livet. Nice. Och 6 widderhuven. Oj. Ja. Nu borde jag hoppa ner och dö här. Det borde du göra, va? Ja, för att... Det gjorde du också. För att jag har ingen mat. Nej, det ser jag där. Du poppar ut på checkpointen där. Ja, jag ska upp där igen. Ja. För att det går att gå ner i cykelpumpen. Jaha! Men eftersom jag inte kunde sprinta så kunde jag inte hoppa så. Ah, du menar så. Jag tar och klättrar upp på workbenchen här då. Ja, det fanns massa grejer där uppe, såg jag. Jajamän. Det är svaret du som spelar in. Ja. Ja, så jag sitter här och så skulle jag ha gjort det. Så det har hänt en gång för mig att det har blivit så. Det har du gjort, ja. Ja. Det är lite tråkigt. Ja, det är lite dumt faktiskt. Man bara, hej då! Och sen är det ingen som har spelat in. Det har faktiskt hänt en gång för mig med. Har du gjort det? Ja. Det är lite pinsamt. Ja, jag fick en spela in och så bara, hopp. Det var... Ja, jag kommer det är ganska rejält pinsamt där. Ja, nu kommer jag ihåg vem som... Oj! Jaså? Jag satt igång någon sorts redstone-klocka här, tror jag. Okej. Okay. Ser du vad det... Det ser jag att du har gjort. Ja, men vad är det? Ja, det var precis det jag skulle fråga. Don't hurt yourself, står det här. Jag kommer att komma bort dit snart. Det, ja. sitter ett huvud på grillen. Som ett hood emblem. Coolt. Ja. Men jag vet inte. Jaha, man ska hoppa över här, tror jag. Och hopp! Och man måste göra det i rätt en stund. Nu är jag i cykelpumpen. Ahahaha! I'm in the cykelpump. Turn it off. Oj, herregud, vad hände där? Weep it. Vad hände där? Weep it. Ja. Det var ingenting. Nähä. Det var bara en stege här. En stege ner och så var det ingenting i den. Vad är det för trollfasoner? Jag vet inte, men det är, han tycker om sånt. Ja, det gör ju inte jag. Det gör du inte, nej. Nej, för nu har jag inget liv kvar. Det här är en tång, tror jag. Klättrar du upp i slangen där, eller? Ja. Jag har satt checkpoint på sen. Okej, okay. Ja, men jag kommer bort dit. Jag vill se den där redstone-saken. Ah! Jag vill se vad det är. Turn it off. Vad fan? Varför kommer du ut? Ja, det går inte att klättra upp på slangen. Nej, du, va? På slangen? Ja. Nej, inte på slangen. Nej. På slangen. Klapp på slangen. Du måste upp på där vi kommer ifrån och så hoppar du ner på... Det upptäckte jag senare. Fan, vad är det här för någonting? Det här är... En riktigt snygg lysrörsarmatur. I taket? Ja. Ja, just det. Ja. Oh, nice. Ja, det var snyggt gjort. Gav jag beröm här. Ja, det gjorde det. Det var hemskt. Och det var inte till mig själv. Nej, det var det faktiskt inte.
Jag skickade sms till tanten igår och så skrev jag: tjena snygging, vad gör du? Och så här wink, hon bara: skickar du fel eller? Jag bara: ja, det skulle jag skicka till mig själv egentligen. Oh. Det här vet inte jag vad det här kan oj, vara. Oj, vad fan var det där? Det ramlade ut någonting. Vad är det som... vad är det för ljud? Vad fan var det? Jag tryckte ut någonting precis. Hur fick du igång redstone-grejen? Jag gick på den här så tryckte jag på en knapp. Det ligger en hammare här i alla fall. Ja, det kan ju vara så att jag har tryckt på checkpoint-grejen här nu så har det... varit så att du liksom inte får göra sakerna. Åh! Men hur kom du förbi redstone-sakerna då? Jag hoppar igenom dem. Nej, men kan du inte stänga av den igen då? Nej, jag har ju stängt av den. På andra sidan. Ja, men den är på. Ja, jo. Men du får dö helt enkelt. För jag har en checkpoint till dig här. Ja, men jag vill inte. Jag vill titta på allting. Ja, men. Ja, jag kan inte. Oops. Jo. Nej, jag kommer inte över igen. Jag kommer inte över igen, softies. Nej, jag kommer över ändå. Här låg den tång. Ja, den var skol, den tången. Den var jätteball. Åh! Nu dör det massa med mobs i väggen här. Jag vet, jag fattar inte varför. För att det var de som höll igång klockan, antar jag. Jaha, okej. Nej, men nu börjar ju en till grej. Ja. Det är nice. Jag säger det är nice. Det är nice. Här är ett poäng. Vad går det här ut på då? Jävlar! Du dugade! Ha! Jag klarar. Vad är det här för någonting? Det här är en stålborste. Ja, det var precis det var det. Turn it off! Turn it off! Don't you know... aha, det gick att hoppa... Don't you know, turn it off! You got to turn it off! Don't you know, turn it off! Här är en liten kista. Med en båge, det har vi redan. Ja. Oh. Fyra stackar arrows. Okej, här är en massa Wither skeletons. Åh, vad var det där? Det flög ut någonting här ur. Ja, jag såg det, men vad var det som flög ut? Åh, jag fick en kyckling! Jaha, det var en kyckling som flög ut. Ja, det andra var något annat, men den ramlade ner. Jaha. Kycklingen fick jag tag på. Okej. Jag har en kyckling som heter Gullepjun. Ehej! Där har du. Åh, hopp. Var ska man? Vi ska bara över på de här lila trattarna här. Men det är ju poäng uppe på den. Ja, man kan säkert komma dit på ett annat sätt, softies. Det tror inte jag. Nu är jag uppe på svåret och tittar i rumpan på den. Jag tror inte man kan komma upp dit. Kokt på... det är klart man kan, du kan ju hoppa runt hela banan. Nej, men uppe på den. Nej, det... det... jo då, man kan hoppa därifrån. Nej. Jo då. Nej. Nej. Skit i det nu, ditt gamla katastrofoffer! Katastrof? Katastrof. Fast du sa katastrof. Ja, det gjorde jag. Det var som korvstrågan. Där ligger det pork beans. Det tog jag. Där har du. Lade du i saker där precis? Det kan jag ha gjort. Jag lägger i det vattnet. Jag fattar inte varför jag har vattnet. För att jag kastar det här på dig när vi var i kaffebryggaren. Nu är det... nu ska du översätta här nu då. Mm. Vänta, jag måste äta boken lite kyckling. Boken heter Piggy. Ursäkta? Boken heter Piggy. Ja, oh, grisis. Hi, Buzz. Hey, Buzz. Look up there. Titta där uppe. On the Andy's mom's car. En gång till. On the Andy's mom's car. På Andy's mammas bil. This poor Piggy don't know how to go down. Den här stackars grisen vet inte hur den ska komma ner. Please find a way to help her. Snälla, hitta ett sätt att hjälpa henne ner. Oh. Så då gör vi det då. Men jag ser ingen gris på bilen. Det gör ju faktiskt inte jag heller så att... men det är irrelevant. Vi fortsätter helt enkelt då. Ja, får vi göra. Hopp! Hopp! Röv! Och så dog jag inte heller. Ring, tinky, ding, tinky, tinky, ding. Så gjorde jag. Du gjorde på fel sätt tror jag. Ja. Hopp! Kom du över? Nej, jag försökte inte. Nej. Nej. Det var, skulle man inte, nej. Det tror jag inte. Inte på det viset. Som du försökte med. Nej, så här ska man göra. Jaha, du där uppe. Det här gör du. Ja, du vet, jag kan ju det här med parkour. Det såg du i kommentarerna på den andra videon. Där med fyra block. Ja, just det. Ja, så är det ju.
Här är ingen magnet. Whoop. Watch yourself. What? You better watch yourself. Shit, vad långt upp man kunde komma på den här pelaren. Ja, men du börjar inte nu. Hopp. Softis. Jag blir så förbannad, Softis. Jag blir så förbannad. Checkpoint. Ja, ska jag äta ditt. Watch yourself. Oj, vad fan hände där? Redstone-klocka. Usch. Ja, det är precis det. Nej! Förbannade klocka! Jag kan trycka på turn it off och jag kan klicka på destroy it. Oj! Vad är det för någonting? Ja, men vad fan? Vad ska du föreställa? Det är en såg. Nej, borr! En såg. Eller borr. Jag kunde ju hoppa över det för... Jaha, det var för att jag hoppade över här. Ja. Den där var ganska lätt. Så. Checkpoint! Klicka? Jag trycker på den här, destroy it. Jaha. Hände någonting eller? Nej. Jag trodde det skulle sprängas eller något coolt. Nej, det hände inte ett skit. Nej, det gjorde det inte. Nice. Då tar vi nästa. Men vad... Är det någon annan som har gjort kartan på slutet här, eller? Det är ascoolt ju. Jo, men alltså, han har ju inte gjort någonting sånt här innan. Ja, men vad fan? Åh, det var det högt. Kom igen nu då. Nej, jag kommer inte upp. Man kan tydligen inte stå. Jag ställde mig på block här för att se ifall det gick att stå där. Ja, det gjorde jag med. Det gick inte. Nej. Ja, det var väldigt högt här måste jag säga. Så nu har jag dragit ner volymen jättemycket. Då hoppar jag ner och dör. Oj! Jag dog inte. Det gjorde du inte när jag fick slänga mig i lavan för att dö. Ja, det gör jag med. Det wow! Var... Jag har 23 FPS här, Softis. 23? Ja. Jag har 300. Hur kan jag ha så här lite FPS? Starta om inspelningen. Ja, be right back. Ja, nu är vi tillbaka här. Nu har jag lite mer FPS. Ja, har du 60 nu i alla fall? Nu har jag 200 när jag spelar. Ja, men då så. Oj. Hur gör man det här då eftersom det inte gick att stå på dem? Man måste springa och hoppa. Man liksom åker bara in i blocket. Du får ju springa och hoppa på den. Så här. Vad är det för blocket? Det är röd ull. Och hopp! Men det går ju inte att hoppa på den. Du åker ju in i den. Men du, det är lite hög volym här. Ja, jag drog ner min typ till 5 eller något. Så. Åh, vad ledsamt, Whippet! Det här var ju skitsvårt. Jag tror att man måste hoppa här. Hopp! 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 Nej! Hur fan ska man komma hoppa över där? Man måste nästan hoppa när den är uppe, va? Hopp! Jag försöker hopp. Titta vart man ska hoppa. Ja, jag bara... Ja, men varför kan jag få dö när jag ramlar ner, snälla? Det är inte så ofta man vill det faktiskt, men... Nej. Så. Man ska ju hoppa till mitten. Ja, men du kan ju inte stå kvar. Du måste ju hoppa direkt igen. Nej, på mittenblocket tror jag man kan hoppa. Ja, men du kan ju inte stå där. Kolla. Står du på den nu? Ja. Jaha. Men frågan är om jag kan hoppa... Nej, jag åker igenom. Åh, jag kom upp! Jag åker igenom där blocken när jag står jag där. Jag kom upp! Ja, då... Checkpoint. Så, nu ja. Kan du dö. Ja, för att jag kunde inte göra så här som du gjorde. Jag åkte igenom blocket. Åh, nu kan jag... Annars hade jag ju klarat det. Ja, jo. Men... Destroy. Är det här? Så. Jaha, det var där. Vad är det här för någonting då? Här är poäng i alla fall, det ser det här jag. Är... Ja, det är skruvstäd kanske. Skruvstycket! Nej, skruvstycket heter det faktiskt. Ja, här är en karta. Eller så jag tar de slimebollarna här. Ja, i kartan. Ja, kista. Nej, du är där uppe i en spak. Vad står du på den vad då? Vad står du på den då? Mekanism. Okej. Okay. Oh! Nu är den på, mekanism. Ska jag bara gå bort här och kolla först? Här var det lite poäng. Var det grejerna som kom ut i väggen där? Eller? Ja. Jaha. Ja, vi ska ju upp där. Ja, uppenbarligen.
Det är ju tydligt då. Det nu kommer inte jag komma förbi det här. Nej, jag kanske måste öppna och stänga för dig där då. Ja, tryck bort den då. Ska vi se. Ja, det gick och nåd därifrån så. Från golvet. Komsi, komsi. Jag ska dra upp volymen igen för det här känns väldigt dumt att ha så här då på. Ja, jag drog också upp volymen. Ja, det här klarar jag inte. 35 måste jag ha jämt. Så. Ja. Knasig i bollen. Och knasig i ballongen. Här var det poäng. Nice. Vad är det här då? Turn it on. Nej, skärp dig. Lägg av. Och det var ingen checkpoint där heller. Den är ju där borta. Ja, vi har gått långt över tiden här hos mig. För det är en checkpoint där va? Jag ska se. Jag vet inte, det här kommer jag aldrig klara i mitt avsnitt. Nej. Det står turn it off och sen destroy står det, så det var inte checkpoint där. Fy fasen! Vilken röta du hade där. Ska jag turn it off eller? Ja, det kan du få göra. Jag måste bara gå tillbaka hela vägen ner. Du, det där var ju så sjuk tur. Nej! Jo, tänk för att det var det visst. Det var skicklighet. Nej. Jo då. Det kan du aldrig få mig att tro. Det var det visst. Det var pure... Dra på den och hoppa tillbaka då. Science. Nej, tänk att det är. Nej. För det kan du inte. Det kan jag visst. Nej, det kan du faktiskt inte. Jag kommer inte upp på den här andra ens. Nu är det väldigt mörkt här, Whippet. Ja, det är det faktiskt. Jag har inga facklor kvar. Jag ska se ifall det finns en... ifall det finns en checkpoint här uppe. Det hade varit så jävligt. Det gör det inte. Ja, men nu är den ju inne i väggen. Ja, det är den. Jag kommer ju inte över det där. Nej, det gör du faktiskt inte. Du måste gå tillbaka. Nej, det fanns en knapp här. Där dog du. Ja, jag väntar tills du hittar en checkpoint. No. Så att... om jag hittar någon checkpoint. Jag orkar inte, Whippet. Ja, ska vi se hur långt... ah! Vad är det? Jag höll på att ramla ner. Du rör dig ju inte. Det gör jag ju. Jag hoppar ju här uppe. Ja, men inte när du skrek. Då rörde du dig inte. Nej. Jag trodde jag skulle ramla ner! Precis som jag trodde. Där jag finns en checkpoint, va? Det vet jag inte. Här står en creeper och... ja. Här är checkpoint! Nice! Nice! Då kommer jag. Det kan du göra. Här är jag. Där kom du. Här uppe kan man... är det 2 poäng. Mm, jag såg ytterligare 1 poäng här nere på den här... Nu fick jag dålig FPS. Här ska man nog hoppa upp faktiskt. Vad fasen? Varför kommer jag inte upp här? Vad är det för konstig bana? Ska man göra så här kanske? Det här vet du. Och hopp! Så här är det figgen. Ja, det är jag som är figgen. Hopp! Fan! Jag ska ta den här. Här tar jag. Jag fick en poäng! Nice! Måste jag hoppa ner igen för det går inte att komma upp därifrån. Jag tror att man kan... Kommer du upp där eller? Jag tror att man kan hoppa upp här. Men... man måste... Ja, nu duckar jag i luften där som man gör i CS av någon anledning. Ja, det ska man inte göra i Minecraft. Då kommer man inte lika långt. Nej, det ska man inte göra. Då kommer man kortare. Ja, hobbit. Hobbit långt kommer man. Hopp! Ja! Ja! Man kan ducka om man vill bromsa i luften. Åh, så jävla bäst jag är. Ja, nu tycker jag att vi avslutar. Ja, glöm nu inte trycka tummen upp. För Minecraft, just det, så var det. Det försvann softis. Det var dåligt. Åh, herregud. Glöm inte att trycka tummen upp för mera Minecraft. Glöm inte att prenumerera ifall ni inte redan gör det. Kolla gärna in avsnitten på Softis kanal. Vilken dag kommer den? På lördag. Lördag! Det lär bli sista på Softis kanal. Så ses vi då. Jajamän. Hej då! Hej då!